Vent, vent, ja, så den. Roll, roll, ja, god. Har du skjort? Safari, hans nødeste kne. Ja, det er klart kne. Safari, hans kne. Akta armene der, Aya. Skydda armene. Ja, så den, så den. Svep på dem när du kan eller få in benen. Där ja, leta, leta, leta. Se till att armarna är skyddade, Ajas. Menas. Nej, vänd in. Låt han inte få poäng där. Vänd in till du får poäng. Nu har du fått poäng. Ajas, upp på sidan, in mot honom. Ajas, vrid upp din höft. Du vill inte ha ryggen i golvet. Där ja. Försök vrida upp. Nej, bort. At the mountain, Aya. Där ja, där ja. Vrid upp. Svep honom, Aya. Svep honom. Bryt upp. Brygga och svep honom. Så är det. Har den till. En gång till, Ajas. Upp på höften. Men akta, akta mountet där. Elbow. Potential. Hans ensikt. Potential. Bra, Mike! Bra! Det var svin. Upp med benen! In med armarna, jobba in höften. Bra. Där ja, hela vägen. Bra, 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 bra. Men Aya, kämpa. Passa din vänstra arm, han kommer börja gå på din vänstra arm, Ajas. Oden Allen. Oden Allen går till prisutdelningen. Tack. Där ja. Kom igen. Kom igen, Ajas. Tryck bort huvudet. Kämpa. Kosentrat. Det är ta ett på djupa andetag, sen börjar du jobba in igen höften, Ajas. Det är nära varenda gång, det är den sista lilla biten som sveper hon. Kom igen nu. Kom igen, kom igen. Du måste, arbeta. Du måste jobba nu, Ajas. Bra, kom igen. Vänd dig inte ditåt, så kommer jag ta ryggen. Vänd dig in mot honom. Kom igen, använd höften, Aya. Ta den. Händer i hans höft, tryck ifrån, skapa utrymme, Ajas. Ajas, passa vänster armen där, låt han inte gå på någonting. Där ja. Bra. Vrid upp alla fyra då, så lär han tak i muren. Vrid upp, vrid upp, vrid upp. Vrid upp alla fyra, Ajas, kom igen. Kom igen, Ajas. Kämpa! Låt han inte få det där. Bryt hans grepp och vrida upp emot honom. Där, in med, knät nu. Det är öppet. Räcka och in med knät. Du har 4,5 minuter på dig. Jag ser 1,45 kvar. Kom igen, du måste göra någonting. Kan inte bara ligga där. Där ja, brygga hela vägen. In med benen nu då. Half nil. Oliver, half nil. Ja, så är det. In med armarna. Jag måste vända din gå mot halvgarden. Ligg inte där. Där ja. Måste göra upp på höften. Upp på höften. Börja jobba. Nej. Fånga in, fånga in, fånga in. Brygga, Ajas. Brygga, brygga, brygga. Där ja, där ja. Snyggt, snyggt. Ajas, det är en minut kvar. En minut kvar, kom igen, Ajas. Ajas, rak i ryggen. Passera, passera, passera. Ja, det ska han ha. Explodera! Ligg inte där nere, Ajas! Ligg inte där! Ställ dig upp och passera! Ajas! Sätt händerna i hans armhålor eller ta tag om byxorna och in tight med armbågarna! Börja skala bort benen! Akta, akta! Akta triangeln! Lägg tryck på honom! Aldrig, Ajas! Lägg tryck på honom, passera! Aj, Ajas! Upp, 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 upp! Ajas, upp! Sätt dig på rumpan bakåt! Tryck bort honom med fötterna! 15 sekunder, kom igen, Ajas! Yeah!
Jackson. Bra kämpat, Ajas. Det är bra jobbat, Ajas. Kom igen.